Thomas Carlyle var en av 1800-talets mest beundrade författare och en av dess ledande intellektuella. Men framförallt var han historieskrivare, och i centrum för all förändring eller utveckling satte han enskilda individer. Historien är liktydig med hjältarnas historia, de förebildliga föregångsgestalternas historia. Hjältar driver skeendet i kamp mot slemma, ondskefulla antagonister. Carlyles största triumf var ett verk i tre band, Den franska revolutionen. Svante Nordin, professor i idé- och lärdomshistoria vid Lunds universitet, samtalar med Peter Luthersson. Thomas Carlyle är kanske inte den mest aktuella författaren idag. Annat var det på 1800-talet. Så var det i sitt hemland i Skottland, England, Storbritannien under den viktorianska tiden. Så var Carlyle verkligen en av de stora viktorianska profeterna. Alla läste honom, och alla de stora debatterna utgick ifrån vad han hade skrivit. Även hans motståndare sa att ja, men det är Thomas Carlyle som dominerar debatten. Men inte bara i Storbritannien. Jag vet här, det finns citat på bakre fliken av en av hans böcker som kom ut. Då citeras Selma Lagerlöf som säger: "Jag erkänner mig vara en ringa lärjung av den store mästare som varit en av uppbyggarna av Storbritanniens sedliga styrka och en vägledare av dess yppersta andar." Precis, väldigt typiskt. Och det är ju också erkänt att Gösta Berlings saga också rent litterärt har tagit väldigt starka intryck av Carlyles prosa. Mm. Han skrev ju en oerhört retorisk, oerhört eruptiv prosa med många utrop och mycket överdrifter, och idag lite svårläsbar, måste jag säga, men hade en fascinerande verkan på 1800-tals människor. Han är oerhört passionerad när han skriver. Han är enormt passionerad. Och han kan också påpeka det själv, att när han skriver den där boken om den franska revolutionen, så säger han att aldrig har någonting skrivits med ett så febrigt hjärta som min bok om franska revolutionen. Jag är inte säker på att det är just febrigt hjärta, men ungefär så. Så är det. Så när Selma Lagerlöf skriver om det oforna tiders kvinnor och så då är det en tirad alla Carlyle. Ja, just det. Och de här utropstecknen. Ja, Och närvaron i verket. Författarens närvaro i verket. Ingen kunde ta fel på att detta var Thomas Carlyle som... Ändå så, hans genombrott var med en satir. Ja, alltså han har ju, hans biografi sönderfaller ju på det viset att han växer upp och tillbringar sin ungdom i Skottland. Han är ju en skotte, väldigt mycket också ideologiskt och till hela sin typ. Och sen flyttar han till England och till London och tillbringar sina senare år där. Men hans första bok som han skrev... Det är mitt på 1830-talet, någon gång han flyttat till London. Tror jag. Ja, just det. Och den första boken, den heter Sartor Sartus, en konstig latinsk titel som betyder den omskräddade skräddaren. Det blir inte särskilt mycket klarare på svenska. Men det är den ihoplappade lappskräddaren. Ja, så kanske någon har översatt det. Ja. Ja. Och det är någon symbolik. Kläderna, det yttre höljet, det är inte mannen, utan det finns den inre kärnan och den djupare verkligheten och så vidare. Men det där är en uppgörelse med hela 1800-talets materialism. Han talar om ett evigt nej. Han grips av en sorts depression när han tänker på den materialistiska idén om att allting är en sorts maskin, allting är maskinellt.
vi kan känna igen det idag, tanken på att den moderna människan är en sorts robot, och att, eller på vilket fall att nästa generation kommer att bestå enbart av robotar. Och den där skräckvisionen av en helt och hållet artificiell värld, den finns hos Carlyle redan så tidigt. Och han kommer då med sitt absoluta nej, sitt totala nej, och som bekräftar den fria viljan och bekräftar den mänskliga personligheten, bekräftar livet. Allting är inte denna mekaniska determinism. Men han har inte hittat sin stil där ännu. Den är lite för omständlig som stil. Och han är väldigt tyskpåverkad. Ja. En av hans första böcker är en biografi över Schiller. I den här Sartre så har ju huvudpersonen en tysk professor som heter Teufelsdröck. Och han syttar in sig lite väl mycket i tysk metafysik. Och lärdomspedanteri. Frigör sig så småningom från detta. Inte från den här exklamatoriska stilen med ständiga utrop och så, men från lärdomspedanteriet, ja. Och han har kontakter i Tyskland, han brevväxlar med Goethe, han översätter ju Goethe Wilhelm Meister. Och Goethe uppskattar honom. Och den tyska filosofin blir en sorts befrielse från utilitarismen och ifrån allt för mycket evolutionsteori och allt för biologistisk världsåskådning. Och så att, tyskarna framhåller ju anden, det andliga. Och det är det som Carlyle tar fasta på, trots att han då inte är kristen. Alltså han är ju aldrig någon konfessionell kristen. Och det är också väldigt viktigt. Han är inte någon kardinal Newman eller någonting i den stilen. Utan då hade han nog inte kunnat få lika många kanske efterföljare. Utan det är det här att... Jo, man fick ju många också på sitt sätt genom universitetsidén och så. Det har du absolut rätt i, men det blev ju ändå så. Han bekände sig till en kyrka och konfession, och det gör aldrig Carlyle. Mm. Så att han är mera oberoende på det viset, samtidigt som han för fram då en sorts spiritualism eller idealism eller någonting åt det. Men det där, och den där dragningen till tysk idealism, den hindrar ju inte att en annan som man brevväxlar med ganska omfångsrikt är John Stuart Mill. Han blev god vän med John Stuart Mill. I London när han kom London, dit. Ja. Och det är också intressant, för de har ju helt olika ideologisk profil. Carlyle, vad han är för någonting kan man diskutera, men att han inte var liberal, det står fullständigt klart. Han brukar ju kallas en av konservatismens fäder ibland. Han är en av konservatismens fäder, han skriver ju en bok 1845 tror jag det är, som heter Past and Present. Mm. Själva titeln har ju blivit sedan berömd i olika sammanhang. Där han talar, och det är en enda veklagan över kapitalismen och industrialismen i det samtida viktorianska Storbritannien, med dess förtryck mot arbetarna, dess förstörelse av naturen. En som recenserade denna bok med entusiasm var ju Friedrich Engels, som befann sig i Manchester vid den här tiden, och som sa att Carlyles bok var den enda seriösa bok som hade publicerats under drottning Victorias regering. Och så. Men Carlyle själv är ju inte kommunist, utan han är ju reaktionär snarast. Jo, just det, men det finns den där sociala medkänslan så starkt hos honom, och som också gör att sådana som Mary Kingsley och så kan hänvisa till honom. Och... Den sociala medkänslan och kritiken mot kapitalismen. Mm. Och industrialismen. Jo, det är ju en konservativ punkt lika mycket som en socialistisk. Precis. Och också någonting som kunde tilltala Fredrika Bremer, Selma Lagerlöf, många andra. Ja, Fredrika Bremer hänvisar ju gärna till honom också. Carlyle och Emerson är ju sådana där gestalter som Fredrika Bremer gärna lyfter fram. Och som också gjorde att Carlyle får... efterföljare John Ruskin, den store med esteticismen,
William Morris som kombinerar esteticism med socialism, Oscar Wilde så småningom, en hel strömning egentligen i ibland på vänsterkant, yttersta vänsterkanten, ibland på yttersta högerkanten, men det gemensamma är kritiken mot det samtida, vad ska jag säga, mammonismen, kapitalismen, industrialismen. Den här brevväxlingen med Mill, den är ju väldigt, ja, de har ju en mycket trevlig ton sinsemellan och de är överens om att de inte är överens. Men båda beundrar, påtalar de också i breven, att de tar saker på allvar, att de har samma seriositet när de närmar sig saker, att de inte har ett ärende utan litar på sina iakttagelser och sådär. De förblir goda vänner trots denna förfärliga händelse där Carlyle har skrivit sin berömda bok om den franska revolutionen. Det är hans idag mest lästa bok, kan man väl säga. Ja, det är den jag tänkte vi skulle uppehålla oss vid sen, för det är den som är roligast att prata om, tycker jag. Men då lånar han John Stuart Mill manus till första delen för kommentarer, och John Stuart sitter och läser den fullständigt fascinerad. På kvällen så går han och lägger sig och lämnar manuskriptet på skrivbordet, och sen tidigt nästa morgon så kommer tjänsteflickan och tänder brasan med manuskriptet, som naturligtvis är det enda manuskriptet till denna. Kopieringsmaskiner var så dyra, ja, på den tiden. Ja, det fanns nej, de fanns inte. Så att Mill är tvungen att knacka på hos paret Carlyle, Jane och Thomas. Hans hustru är nästan lika berömd som han själv. Hon var fantastisk. Och deras brevväxling också. Deras brevväxling, ja. Fantastisk brevskrivska. Och talar om, tyvärr har jag bränt upp ditt mästerverk. En exemplar. Och sen ägnar Carlyle nästa år åt att skriva om det igen. Mm. Förhoppningsvis ännu bättre. Deras äktenskap var ju också speciellt. Jag vet att Samuel Butler sa att det var tur att de gifte sig med varandra, för då behövde bara två människor bli olyckliga. Ja, han var ju en hustruplågare, men jag tror inte av ondsinthet utan av brist på omdöme mera. Han hade ett rasande temperament, och de båda var i sina brev de är väldigt maliciösa och med roliga, kvicka kommentarer om alla som betyder någonting i den viktorianska debatten. Och deras hem finns bevarat. Jag har aldrig varit där, men nej, där har du varit. Öppet några dagar i veckan, några timmar per gång. Mm. Och man får leta sig fram genom ett virvar av gator, så ligger det där helt oväntat, huset välbevarat, precis möblerat, exakt på samma sätt som när det är precis som om Thomas och Jane hade gått på genom dörren, ja. Gått ut genom dörren. Ja. Så att det är ganska roligt att se. Mm. Och så möter man då någon entusiast från Carlyle-sällskapet som förevisar allting. Men om vi ska säga någonting om den franska revolutionen, så ett sätt att karaktärisera den, det är ju att jämföra den med Tocquevilles bok till exempel om den franska revolutionen, där Tocqueville han letar i hur samhället var organiserat och vilka lagar som fanns och vad som förtryckte och skapade ojämlikheter och förordningar, medan individerna spelar väldigt likt roll hos honom, utan han vill få det att framstå som att revolutionen är förutsatt de här lagarna och det här sättet att organisera samhället, så är det närmast determinerat. Det kan inte bli någonting annat än det som blir. Thomas Carlyle är ju bara intresserad av individer. Han är motsatsen till Tocqueville. Och Carlyle är ju framförallt en moralist.
Så han har ju en helt och hållet moralisk, moralistisk tolkning av den franska revolutionen. Att den är Guds straff mot den franska aristokratin som förtryckte de fattiga och eländiga. De gjorde oss med sin gudlöshet och frivolitet och cynism och hänsynslösa bruk av pengar och makt och så. De har förtjänat denna revolution. Precis så. Det betyder inte att han tar parti, allra minst för Robespierre som var en kall, blodfattig figur som han inte gick. Men det var ett rättvist straff. Mm. Så framstår det. Och det är det som gjorde att den boken blev så läst, därför att det var en dom också av den samtida viktorianska samhället som var likadan, som också förtryckte de fattiga och arbetarklassen. Och man förstår att han väntar sig när som helst att denna eruption ska komma. Ja, de som inte äger någonting annat än sin hunger och sitt elände och så, han excellerar ju sånt där. Robespierre är ju en skurk i hans bok, och han försitter ju inte ett enda tillfälle att påpeka hur skurkaktig han är. Han är en bitter pedant som har glasögon istället för ögon och som har logiska formler istället för känslor. Den sjögröna, outlutliga. Han hade, Robespierre hade tydligen enligt vissa källor en lite grönaktig hy, och detta tar kolla fasta på. Han körde hela... Ja, och att han är omutlig, det är inte något bra alls. Det betyder att han inte är en människa överhuvudtaget, utan en maskin. Alf Ahlberg som har översatt, han använde också uttrycket obesticklig. Det skulle man ju idag kunna tycka att det är ju det verkligen ärofullt att vara obesticklig. Ja. Men för honom är det ju för Carlyle är ju det en väldig brist hos Robespierre, att han inte är pragmatisk och på något sätt godtar att människor är som människor är. Och också att det är också detta att han är en ideologisk fanatiker. Han har inga mänskliga egna känslor, utan han är bara den här fanatikern som är beredd till vilka förbrytelser som helst, därför att principerna är det enda som betyder någonting för honom. Inget medlidande. Om man säger att Robespierre är den onda huvudpersonen i denna skildring, så är den goda huvudpersonen Mirabeau. Ja. Framställer hans vältalighet och hans lejonman och hans kraft. Och även Danton är ju relativt mänsklig och hygglig. Han var ju förvisso inte obestiklig. Och det är ju det goda hos honom. Ja, det gör honom mera mänsklig. Ja. Men bilden av Danton blir väldigt kluven. För det slutar ju med det där att revolutionen går i spinn. När nationalförsamlingen skingras för att det ska väljas en ny, och innan den är inkallad så får kommunen, Paris, makten, och i den välfärdsutskottet som är Robespierres instrument. Och Mirabeau dör, då är den enda personen borta som skulle kunna hindra att allting går i spinn. Men Danton blir då en egendomligt kluven gestalt. Det är han som får giljotinen på plats. Men han är också den som kan leda motståndet emot de arméer som vänds utifrån emot Frankrike. Så är det. Och Carlyles tolkning av franska revolutionen blir väldigt inflytelserik i det viktorianska England. Om du tänker på Charles Dickens roman A Tale of Two Cities om London och Paris som utspelas under revolutionen, så är det ju, han övertar ju rätt mycket Carlyles tolkning, just det här med revolutionen som en sorts Nemesis divina, en Guds straff för den här den förtryckande och överklassen, aristokratin. Och som en socialt okänslig och sådär. Sen, han har ju lysande små miniporträtt och karaktäristiker av personer som, det fladdrar ju förbi 1000 individer ur historien. Den som är
Och han skrev sånt där, de han tycker särskilt illa om det är de som är magra och bleka och ett typiskt fanatikerutseende, kan han skriva och sådär. Precis. Men den som är ännu värre än Robespierre, men som man inte tillmäter alls samma betydelse, det är ju Marat. Ja. Och Charlotte Corday blir därför en mycket positiv, ja, en hjälte, ja, i hans berättelse. En annan berömd bok som också översattes till svenska är den som heter Om hjältar och hjältedyrkan, Heroes and Hero Worship. Och där, han tar ju ordet hjälte i helt och hållet i en positiv mening. Stora män, stora människor behövs. Historien är historien om stora, ja, män. Ja. För det finns ingen kvinna som kommer med hans pantheon. Inte riktigt, även om han kunde uppskatta, jo, Charlotte Corday. Jo, eller andra, och en del andra. Men han skriver ju om Cromwell. Och han skriver om Fredrik den store. Stora biografi. Ja. Ja, och det är sådana här hjältar. Och det är ju onekligen män med muskler, så att säga. Men den där boken om hjältar, det är ju egentligen 6 föreläsningar som man håller. Ja. Och den första, den handlar mycket om vår del av världen. Det är Skandinavien och det är de isländska sagorna. Hans första hjälte är Oden. Ja. Och han menar ju att Oden är... Det är en människa av kött och blod som finns någonstans i det förhistoriska, men som i berättelse kommer att uppträda som Gud. Men för Carlyle är det ju ingen tvekan om att detta är någon individ som har funnits. Så. Nej, man kan väl säga att hans hjältedyrkan har ju bidragit naturligtvis till att han har omvärderats. Nedvärderats i vår egen tid. Det där har varit. Och han hade också en del olyckliga polemik. Det fanns någon guvernör i Västindien, Jamaica tror jag, som slår ner ett med ganska brutala medel, slår ner ett uppror bland de svarta. Och Carlyle hyllar denne figur och menar att han genom att agera raskt och kraftfullt avvärjde en mycket värre katastrof, ett blodbad, en massaker som annars skulle ha inträffat. Men han liksom prålar lite grann med brutala formuleringar när han skriver om detta. Kolla. Han älskar att chockera. Och det har ju inte bidragit till att... Han driver ju formuleringarna så långt det så går långt åt det olika går. Ja, håll. Precis. Men annars så, om man tittar på just det där, det västerländska och den vite mannen och sådant, så en slående inslag i hans bok om hjältar, det är ju att den andra hjälten efter Oden i den andra föreläsningen, det är ju Mohammed. Mm. Jo, nej, men absolut, det har ingenting med egentligen med de samtida raslärorna eller så där. Det är inte riktigt, det är inte det, utan det är, och det är ju moraliska hjältar. Det är det andliga, inte det fysiska eller det biologiska som är det väsentliga för Carlyle. För successionen där, det är ju att om Oden var en gud så är Mohammed en profet. Och han beundrar att Mohammed så att säga missionerar med svärdet och sprider. Och han har ju själv, som vi var inne på, detta profetiska anspråk. Han kan beundra Mohammed därför att han själv vill vara en moralisk väckare. Att få den viktorianska allmänheten att begrunda de här moraliska frågorna och ställa frågan, vad är det för samhälle vi lever i? Den här past and present, han talar där om the condition of England, Englands tillstånd, Englands situation. Och det är just, situationen är just förtrycket mot arbetarna. En pre-revolutionär situation. En pre-revolutionär situation. Och när han skriver om förtrycket mot naturen, nedsmutsningen. Och Carlyle beskriver där hur fiskarna dör av den här
förgiftningen i älvarna och på ett sätt som absolut föregriper i hela den miljödebatt som har förts under de senaste 50 åren. En proto-Greta Thunberg. ja, eller hur man nu ska, uttrycka det. Men han, och ibland, han är ju uppmärksam på, vad ska jag säga, moderna saker. För en sak han registrerar i franska revolutionen, det är ju framväxten av partiväsendet. Ja. Eller pressens nya roll, som han inte kallar den tredje statsmakten, men väl det fjärde ståndet. Nej. Och han vill i och för sig ha en aristokrati, men en riktig aristokrati. Alltså en aristokrati med moralisk bod och ansvarskänsla som inte är så... Han anklagar då den brittiska faktiska aristokratin för att försumma sina gods, sina lantegendomar, sina underlydande och bara stanna i London för att roa sig, bara suga ut profiterna ur sin förmögenhet och inte ta något ansvar. Om man tittar lite mer på hans hjältetyper där, så nästa stadium efter Mohammed, det är Dante och Shakespeare, där han, precis som den, när vi sitter här nyligen avlidne Harold Bloom, sätter Shakespeare högst, därför att Dante är fortfarande allt för katolsk medan Shakespeare blir universell. Och att han beskriver Shakespeares verk som en universell psalm. Mm. Det kan man nog säga om man jämför med John Henry Newman som vi nämnde. Att Carlyle är väldigt protestantisk. Han kommer ju från Skottland som är den mest protestantiska delen av Storbritannien. Hela hans typ av moralism är ju väldigt presbyteriansk. Inte så att han ansluter sig dogmatiskt till någonting sådant, men själva typen av moralism, det här, det obändiga, det lite hårda, det osentimentala, det finns hos honom. Bland hans hjältar där i fortsättningen finns ju både Martin Luther och John Knox och, ja, och framförallt, som du säger, Cromwell. Ja, och de är ju hårda protestanter. Och puritaner. Puritaner, just det. Det är också, det är bra att du säger det, för det är också viktigt att det är en puritanism. Att han, när han anklagar aristokratin, så är det ju mycket vällevnaden. Mm. Det sybaritiska, det tycker Carlyle inte om. Nej, han börjar med en satir. Det finns lite Jonathan Swift över honom också. Vad gäller Cromwell, så det som han, vad ska vi säga, kan tycka är otillräckligt hos honom, det är att han inte lyckas skapa en riktig gudstat, vilket Mohammed lyckades med. Och det gör att Mohammed är på något sätt mer framgångsrik. Mm. Den som man håller som den största engelsmannen är Robert Burns. En skotsk poet. Givetvis. Och han kan ju också hylla Fredrik den store. Ja, just det. Och där har du det tyska. Fredrik den store är ju, har ju ingen religion överhuvudtaget, så vitt man vet. Men det puritanska fanns ju där. Ja, det är inte gudstaten som religiöst fenomen han är ute efter, utan det är gudstaten som något ordnande och moraliskt. Ja, precis, ja. Precis. Och han gillar ju inte Napoleon och så, men Fredrik den store gillar han. Och Robert Burns jämför han då rent av med Mirabeau. Han är en engelsk Mirabeau. Ja. Så att det här med personligheternas roll i historien är helt fundamentalt för... Ja. Och det som gör att han får ett sånt genomslag är mycket det att han ställer liksom det viktorianska samhället mot väggen och riktar en anklagelse. Ni lever inte upp till den moraliska standard som ni själva bekänner er till. Och den typen av samhällskritik är ofta väldigt effektiv när man kan visa att ni säger saker men ni lever inte upp till detta.
Det är som Viktor Rydberg i Sverige. Ja, det är som Viktor Rydberg i Sverige. Ja, då skulle du börja säga någonting, men så lyxiga är inte förhållandena här. Tack så mycket. Tack ska du ha.